Och sen så nu lämnar vi den bakom oss och så låter det som det aldrig hände. Vi ska spela GBG for Dummies. Vi kommer vara en hel del fakta och frågor. Ni ska helt enkelt svara. Inte så mycket svårare än så. Säger man sitt namn när man vet? Nej, du bara säger svaret rakt ut. Och man håller koll på sin egna poäng. Så också. Det är jag som sagt har en ordning. Ska man ge ett svar så man bara säga sant eller falskt? Jo, det kommer vara lite olika delar. Så jag tänkte att vi börjar med att köra del 1. Vilken halvdönare! Jag ska kicka igång det här quizet då med den delen jag kallar för Vilken halvdönare! Och det är helt enkelt att jag kommer läsa upp ett par påståenden och ni berättar om det jag säger är sant eller falskt. Okay. Ett exempel på fråga skulle kunna vara: en halvdönare är ett göteborgskt uttryck för frispark. Och vill ni ha en poäng, då säger ni sant, för det är nämligen rätt svar. Svarar ni falskt, då blir det helt enkelt fel. Okay. Är ni med? Ja. Sant eller falskt helt enkelt. Det är bara att säga rakt ut. Okay. Lite stämningsmusik för det. Stämningsmusik för det. Typ så här, eller? Okej, är ni med då? Ja. Påstående 1. Slottsskogen är egentligen en park. Yes, ska jag göra rätt? Det är sant. Bort med spårvagnarna, med Västlänken så bygger man en tunnelbana i Göteborg. Ja. Det är falskt. Nya Ullevi byggdes innan nya gamla Ullevi. Ja. Falskt. Hisingen är Sveriges femte största ö. Sant. Hisingsbron ersatte Göta älvbron och Älvsborgsbron kan också ta det över. Falskt. Det är sant. I Angered finns en chipsfabrik med företagsnamn som betyder stjärna på spanska. Sant. Det finns också andra chipsfabriker i Sverige. Gör det! Ja! Var det det? Applåd och båt med matta då, eller?